Så får vi da være hjertelig velkommen til FAXE kondi stepafnavna 13. Vi vil ha Eydnudeildin og Kyndil. Her kjøp vel, vi møter her og det kommer inn. Ja, Heina Fjärscenter och Vötlen till hesa senast då finno finalerna vi chattner och i Hesson omfärre. I mitten Heina Fjärs och Kyndil till Genter och Achan. Vi spelar senast då FAXE kondi stepa finalerna. Hesa fer och nu Vreda röptar upp. Vi tjävar höllne året. Så för att presentera leende och vi börjar med lite tjata och Eydnudeildin. Nummer 16, Maria Peter. Nummer 18, Rita Nau. Nummer 7, Jakob Kristiansen. Nummer 4, Fjolla Skålom Menn. Nummer 5, Kondi Jo. Nummer 6, Sara Bergala. Nummer 8, Kjæren Fossabrik. Nummer 9, Søljan Vinter. Nummer 10, Sara Juros Vinnesbø. Nummer 14, Rød Sunnudagur Fjellsberg. Nummer 15, Marsta Agnarsdóttir Højgaard. Og Rajan Elita Johansen. Og matchen til Eydnudeildin sitter Mathias Reddy og Kyndil Lorentzen. Og Lia til Kyndil, nummer Lia Deborah Juros. Nummer 16, Kyndil Juros Anastabø. Nummer 25, Pekka Sammansdóttir Sval. Og nummer 7, Asta Sofia Hansen. Nummer 4, Jakob Borgarlund. Nummer 5, Tóra Lutze. Nummer 6, Maria Paulsen Hellesnær. Nummer 20, Maria Dagna Olsen. Nummer 20, Emily Andresen. Nummer 11, Paula Juros Anastabø. Nummer 15, Henrik Højgaard Pedersen. Nummer 16, Mira Bendix Larsen. Nummer 19, Kjærsen Hansen. Nummer 32, Johan Johannessen. Og nummer 33, Marion Jansdøtter. Og bakom Kyndil sitter Thomas Jakob Sørensen, Simon Berg Petersen og Klara Midtberg Leysstetter. Og dommerne står der Johannes Børstensen og Johannes Henriksen. Takk for det, og det var finalen sammen. Ja. Leikarna röpte upp. Heina Fjärsar Fysjön, Kyndil och glötje hitjaren och lustaren här resten av mest till kanske nökor. Någon har vi röpt upp för ett vikskifte. Kyndil flyer steva vinner från kvinnofinalen. På det mest i Gilto nästa bö. Johan Johansen, Miro Bendix Larsen, Kjærsen Hansen, Marion Jansdøtter, Asta Sofia Hansen. Som är första syftet och lägger mest till från själva kvinnofinalen. Och i kärskväldet. Och nu skulle det här och livfällarna röjna av vinna. Genter och Achan FAXE kondi stepa i eisne. Kyndil för att börjar vi böttlån tar vi Gilta Juros nästa bö och i mål. Och högra vantje Johan Johannessen. Fick eisne mål i kvinnofinalen i kjör. Och så halde jag att det är vi märka. Nummer 4 högra batche tja
Kyndil. Hon spelar i Vaxmandalten vid VF. Och efter en distemitten just VF för Kyndil och i SM-mästarna februar. Om det svär är faktiskt konstigt kan vi nu är hooks mig om Tjaldur och det var mot just Kyndil. Här Kyndil Achan. Och högra batche till Raja. Här bulten här. Och langa till beina vägen men Maria Peter för först upp Bjärgen Schneider. Han har smal vägen. Högra batche till Raja. Här bulten här. Här. Søljan efter Heldrische. Heldur bulten framför ett inkast. Så Louis Hefner vi Kyndil efter att skottet tja. Rakel Borgarle Johansson inte får in. Färn bulten natser Rakel Borgarle Johansson mitt fyra. Blir tacklan. Ja, Kyndil alltså vi Johan Johansson och högra batche. Mira Bendix Larsen och nej så högra vänster Mira Bendix Larsen är högra backer. Ja, så står Rakel var mitt fyra. Nu att Bjärgen kommer i bättre. Taffera han har försökt att just allt out. Solej vinter. Eisen Leygardagin. Känner efter fram. Vaxna Kvinnur går se så ös. Solej vinter. Avstriknen. Vi tar Kyndil igen för att Gilta Jurist nästa börjar i mål. Johan Johansson och högra vanche. Rakel Borgarle Johansson och högra batche. För mina nusor är Mira Bendix Larsen. Och mina Katja Hansen här vänstra batche. Och Maria Peter i hans mål och hon får innan av Bjärgen. Nej, tar färgen inte till att det blir dömt frikast. Och vänstra vanche. Kyndil är Asta Sofia Hansen. Och i Neistin har Lars Bräckliga känna i Vaxa kvinnor hållbolte och Marion Janstötter är lägger i 5 minuter i kvinnofinalen i jar av Ötlenon. Alltid minns inte helt Katsna Hansen men förutom henne och Rakel Borgarle så också alla våra Ötlenon till kvinnofinalen som Kyndil vann i jarskväldet. Här skott från Johan. Kom in mitt fyra. Bräcka ståndsna fram i 16 Klaksvík. Han har fjärsa Mario Peter och i mål. Som har kört om sig i halvfinalen någon i Vaxna. Vaxna man har släppt kappen mot nästan då. Nu. Sara Bergalea. Vi ser till någon. Läppa mitt fyra. Fjola Skalon Willem i vänsterbacker. Sara Bergalea är mitt fyra Solej vinter av strygene. Nu är det Fjola som det är bra. Ja, på 20 minuter efter. Här är det Marsta Aknarsötter Højgaard. Som kommer en utsökt men släpper inte framåt. Rakel Kristiansen är vänsterbankar. Efter Sara mitt för räcker av ståndsna och ut och Kyndil för framåt. Rakel flyter bulten fram. Sen Mira. Det är Katsen Hansen. Då är det Mira. Han har så ganska synd häpnad där för frikast. Och mot Katsen Hansen battar och släpper bulten vidare till Mira Bendix Larsen. Marsta Højgaard som i tacklingsna. Övergång till högre från Johan Hansen. Tänkte Katja Hansen så allt det. Oj, så blir det slött extremt gott. Brottskast. Brottskast som Rakel Borgarle Johansson kan ta sig av. Vi måste Mario Peter i Hanfors Maldon. Och till första Kyndilsmålet efter 4 minuter. 1-1. Rakel Borgarle Johansson. Här är servering i mitten ner. Vi har sökt nu högre. Nu är det nästa på bulten i mål vid brottskastet. Fjola Skalon Willem. Kipa speltid Sara över mittfyra. Marsta högra batche. Sara ut med högre. Marsta in i mål mine. Fjola. Marsta. En bultlansserien är sökt. Och bulten läser och Kyndil ser inte strax för något här är dömt frikast till han förspänt från någonting. Så det inte kan spela på streken.
Sara Bergalea in i måte, vi helt vel av inne. Marsta. God tackling. Asta så får Jansen med tacklingen där. Oj, bollen läser just som domaren helt för dralet. Här finner där Schioi. Och Kyndil i frukast. Efter att han en fjärde all upp i huvudet drala. Katsen Hansen. Av vänstra backe. Miro mittfältet. Som Mario runt Sikne. Rakol. Katsen. Ujalanche, ja, finner så en Rakol. De kan sätta en här in mot en ner där Chernobyl. Rakol Borgarle Johansson. Det är normalen. Och han fick hans inte väl bollen ner och det så helt inte. Ja, det har visst skett för dralet för fest. Där vann det fyra ganska anlöte. Sara Bergalea. Fjola skålen vill. Marsta Höjgård. Sara, hur gott plås för mot mine, men där sitter sig väl fyra tjänstcenter. Rimmar välja, Johan Johansson och högra vanchi kom den fyra. Färresne, gåan fakna från Rakol och högra backe. Oj, gå Bjarcik från Gilto i Malmö. Gilta gör så nästa behöver söna först Bjarcik. Och så kommer tjänstcenter i fotlarfär. Mira, skjuter hoppastren. Sitt så text i Malmö någon. Första mål till Miro Bendix Larsson. Nu brottar vakten Kyndil sal uppe och han har fjärstjärnor till just. Örstimlager. Tog han förra måste få det första Kyndilsmålet, men nu sitter skottene. Väl. Outside från Fjol och skål och Wilhelm, men Kyndilsvägen att det är gå. Sen fyra. Kommer där fram och Brennan tar brotten av all upp, men Shah han fjärde kommer renning mitt fyra. Ja, ett välspalt och i brottskast. Hoas Gilta ska till med en Rimmar Bjarcik så det orättvist i Walter. Det är som på smalvägen. Ofta kan lägga släppa efter till att Leygardagin nu inte så helt så här brottskast som Marsta. Agnarsson Höjgård själv att sätta taga. Höta först och sätter sig nete. Marsta Agnarsson Höjgård kör stövna lite när i brottskast. Mira Bendix Larsson. Olja störst allop Saul Högsjö. Står i störst känslig i röver. Men Johan Hansen jo vi som hever skorar en örgrinja mål för bästa liga Kyndil. Rakol Borgarle Johansson örgrinja mål för bästa liga VF. Och Mira Bendix Larsson Neistin Lam spelar Mia. Lägger stor höstan ur Högsjö. Kyndil. Det är där Rakol. Oj, står inte bäst i målen. 3 mål till Rakol. Katsen Hansen fäcknast. En god tackling efter. Eisen läkar inte mer än bästa finner det Kyndil. Vi är. Det är ju fram i Åregård. Fjola. Sara. Fjola. Sara efter. Sara blir av. Och innan Sikne hever Solje Vinter. Ronny innanför det. Tar en rönnas näs läsan. Öppnar till han för serier att Kyndilscenter chattvisar och kvart misstag vara att Hysch fick sett på så kött igång. Mira Bendix Larsson. Dirigerar Rakol Borgarle för. Ja, hon kör nek fet och vi dömt fyrda. Lame Bakgren som har varit helst Essundas läggare i det. Och nu kommer vi går tackling. Rakol Kyndil. Fjola skålen Wilhelm. Sara Bergalea.
plåset i högre, nej. Ikke ta sammen om Kjemmer. Det gjør Kyndil Neistin. Kjem sammen om og fotos her. Har en försökt söknast efter. Jag kunna flyta. Börjar grönon. Men det santa öl i afusar. Och boja efter att sökt någon. Men kommer så en utanfra. Voltar inte troplagar. För Gilto i malen och bulten näka väl om man fyra. Gilta gjorde nästa bö. Eisne. Steva vinnare och i körskvälde. Oj, så bättre läser. Och han är försörjning. Det var Slian. Läsan men frukast Kyndil. Räkol. Myra. Katsen. Räkol att det stora affär. Kan skjuta. Men Bjärging från Mario och i hörna fyrsmallen. Sia Bjärging från Mario Peter. Nu plötsligt tycker nej. Här var stålen efter. Myra Bendix Larsen. Stjäler bulten. Stora affär. Kan skjuta. Bakt för nöst. Nu har jag alltid Sara Jurosvets bullet i högra vantje. Men det rattar med den första över. Katsen Hansen in i måten. Myra Bendix Larsen och Röjna stöttar den strikna, men jag ändrar en Ochepes inspel till Frykast där framan undan. Det är Sean Orvach att veta att du har ett Ochepes inspel, men det är reist i öjliga. Vi står om Våfors, oj! Enda brott jag vill vara en möjlighet till Räkol Kristiansen. Jag hade en tid 24-14 att ha sett Jöknen. Sara Bergalä finner sig plats fram i Frykast. Släpper Kjatlan med fram i. Efter gå välja. Runt om Räkol Bergalä Johansson som väljer hur väljer i middevlon här. Första halva 13 minuter nu. FAXE kondi i steppa-finalen till Gentonajan. Kommer Karen Fossabrygg in i högra back till Heinan Fjärs. Det är Sara. Fjola skal om bilden. Röjnen och Sigdal Solhetans inte så ända att han vinner ut till Sara Vedelsbull högra vantje. Han försvarvar i draloppet. Jag ska skåta ut det här att sätta upp. Sara Bergalä. Fjola. Då vinner Savon. Ivetrak dömt emot Räkol Kristiansen. Hej hoa planta. Bänknar i annan. Asta så får Hansen Sean det vinner vånker tja. Kyndil Sara. Räkol Kristiansen att man går. Han vinner en China Fjärs. Katsen Hansen. Räkol Bergalä. Katsen. Går välja Solle Vinter. Katsen. Försöker att söka med från Kyndil Spasnon. Ja. Om reppen. Räkol Bergalä efter. Katsen kan skjuta igen. Nej, tripplar in mot det. Så Räkol steppar ner vi och Böttren sitter ner någon. Räkol Bergalä Johansson igen normala. Fjärde målet av 5. Kyndil. Hon är månaden här till. Ja. Hej alltså samröv igen live.sf.me för februar. Ta spalten alltså för VF i Vaxtamandalten spalt i mot Kyndil. Det är om sig och i Gentrasjandalten. Fyra just Kyndil. Johan och Räkos natt i fyra i vägen så rönnar han fyrsar natten. Karin Fossabrygg. Tackla. Så det vinter på stryk ner Karin efter. Fjola skal om bilden. Karin Fossabrygg. Innan björ av. Röna finna stryklagaren. Tätans inte. Gilta Djursson nästa bäddar i bötten. Kassan längte mot Johan. Och Berge Petron. Och det är Sara Bergalä. Och hur kyl här stövne. Ja. Det här tack av Johan. Jag ska kasta längt. Men öliga malfatakor. Testar första kvarteret.
Här är alltså 5-2 till Kyndil. Ifall läsa målskjuttarna här. Målskjuttarna 24 är det Søljan Vinter och Marsta Aknarstedt höjkort av ett brottskast. Så för Kyndil tar vi resten stått till Mira Bendik Larsen vid 1 och Rakul Borgarlöv vid 4 målen. Jag skriver Mario Peter i Johannesmålen för ett Sucha Bjärtskar. Gilt och Djurs nästa bör för 1. Jag ser ganska ästen så ut. Vi har inte haft helt stora möjligheter här. Serverier och egåar och få Petra all upp någon för det allra mesta. Men Kyndil som känner ståmarna och särskilt här som i måte Kyndilsvärden hever ser trobult vid att spela sig fram till möjligheter. Heinan Fjärsjärner. Få all utla avtalet från domaren om att här skulle kvicka sig här, men det här var snäcka att prata om i spontan. Och så Søljan spel igång dator. Sara Bergalä, Karin Fossabrik. Röjner man har högra vankel. Sara Djurs Vetsbull och Gilta för norskända bulten. Och Bjarkar och Kyndka fram att dödja. Mira Bendik Larsen. 2 kvik fint så. Mira Bendik Larsen. Är hon snett sig fram i. Oj, en liten finta. Och ser farväl vid Miverna. Tja. Heinan Fjärs. Men så svär Heinan Fjärs att det vi en samfrande skåd till Fjollaskal om bilden i sin första målet. Och nu här som får fällt honom. Så kastar det fram. Här är Sara Bergalä. Och mål. Och nu det är distance i uppspäckliga. Heinan Fjärs är nere vid 2 mån. Skjåt målen. Sara Bergalä. Gjersart allt av en Kyndilsmistedje. Marion Jansson runt av strykne. Det är Rakul Borgarlöv. Will Katsna. Bulten slin laser. Och Heinan Fjärsbergan. Första är väl för här i första syftet. Kyndil röjner att sätta frukast. Marion. Katsen. Rakul. Gör att se av. Man slutar sig läsa. Ja. Ser domaren det vars vi att han var tydliga helt fast i blåsen. Ja. Släpper ganska sketch när han Fjärsjärn alltid. Domaren ser tur. Brukte näck fet och han blir ordentligt vandrar mycket. Det är ganska härligt. Och väl spalt in i Majorna. Och Bulten sätter resten. Så stärker han efter på i målöppnen. Marion Jansdötter. Eisne, FAXE kondi stäva vinnare till Kvinnor. Alla säger att en tackar brakt här ikväll till Kjentonajan. Karin Fossabrik. Sara Bergalä. Och dansas i köknen. Oj, tar är oss han domaren. Dömar för ett tråk till Johan Johansen. Vi har lyser stövna. Pura grejt. Sara Tjärna Fjärs tids det här var. Hon ser alla vägen fram vid. Så slutar Johan ser bant här som ätsökning tja. Sara. Det är bra. Oj, nu missar där bulten här. Elita Johansson var där. Som stjål bulten. Här Rakul. Och Gilta. Tjurus. Och nästa bör vi iverläggnar Bjärtjink. Rakul, Kristiansen, Honker, röna loppa, men Gilta hever fullt här med alla stövnen. Det här är ju inte så alldeles mycket. Ska se att det är inte flatt som sak med akkurat kvia så bättre blev Laser, men Laser blev han. Och Heinan Fjärs röna min kommunen. Gilta fram i sitt hemhalde, men en 2 tjejlig misstök att göra så där inte har lagt mer check i mittlen. Här kom så Eisver häpnar att Gilta Djurs nästa börjar Leygardagin. Och att han först kom närmare i stöden från Montan. Sara Bergalä börjar röra sig. Och ett gott mål för henne. Under stor runt rösten. Sara Bergalä börjar röra sig. Och ett gott mål för henne. Anna målet till Sara Bergalä. Och Kyndil kipar sig i Allope. Rakul Borgarlöv.
Mira Bendix Laursen. Det är bollen här. Rakulator. Mira. Gatsen. Mira. Och hon är pura för plats. Och Jesset allt out. Och hon är pura för plats. Tria mål Chamiro. Och det Orbatchen att resa för. Inte visst för. Spelar gång tålen. Nu har skott men om för målen. Kyltar så nästa börja. Så spalt. Storan. Ja, han blir Storan Leiklot av Kyndil till Kvinnur. Här går mer än så. Jag kom in och 10 minuter från Johan och Søljan. Marion Jansdötter och Katsen Hansen pratar sig så spelar igång. Hertes Højgaard Petersen kom in. Var stor lägare och i Kenter 16-finalen förra kvällen. Här kan inte få fälla bollen någon till Lita Johansson som ser den på Jan Fjärs. Soler vinter. Finna signa jag så där. Ja, tackling av Katsen Hansen och Christian Frökas så bara läser han som just allt out. Här Lita Johansson skjuter Gåstua men Gilta Jurusa nästa behöver Søyne fjorde Bjerging för att lavera. 5 mål Jöknen, 4 Bjergskar. Till välvåre. Katsen Hansen. Att rotla sig. I mitten midvärjarna till Hanna Fjärs. Elita Johansson och Karin Fossabrick får helt fast korsen i midvärjarna. Rakel Borgarlöj. Hertes Højgaard Petersen. Katsen Hansen. Hertes. Rakel. Ja, för att ta sig in över helt fast. Skåra korsene. 15 mål till Rakel Borgarlöj. Lita Johansson slår över fjol och skalen Willem och så ropar Strickland Champions efter bollen men tar hon färran så håller inte så är det sent känt Sverige över fätta stövna och där bor Mira och Marion konfekten som väl avkrätta stöv alltså så får jag och Marion border runt över dem. Han försöker ju att troplaga vi har släppt till möjliga fram i Kyndils väggen. Vi ser Kyndils väggen. Som är jobb där att Gilta Jurusa nästa börjar för att ta de flesta bollarna nu. Här är posten signement har vi sett näst och så är Johan Johansson färdig på ensamhet och skorar. Så första mål där och skorar. Johan Johansson spalt en pura outjande Leiklot och i FN-finalen i fjör i bästa Kvinnur nu knappt ett år sedan att det outjande Leiklot och i outjande Kvinnur-finalen till överst. Kylta Färsöjna 50 Bjergskar, rimmar Bjergskar mot det elita som det är på, nej det var fjola. 5:e Bjergskar, Gilta Jurusa nästa böp, det är fjolat. Och på tjota, och Gilta att vi Bjergskar, returen för och här vi sent här och Rå Sunnudagur Fjällsbäck skorar